En annan samarbetspartner till Parasport Sverige är ICA. Ikväll är de här och delar ut pris i kategorin Årets prestation inom Special Olympics 2018. Priset tilldelas den person som under det gångna året har gjort en idrottsprestation värd att uppmärksammas inom Special Olympics. Och här för att dela ut priset välkomnar vi upp ICAs representant Teddy Falken Ek och från Parasport Sveriges styrelse Harriet Tideman Sävenberg. Välkomna upp. Hej, välkomna. Tack så mycket. Teddy. Okej, det är nästan så där när man säger ICA, det är nästan ofrukomligt, men det blir nästan ICA Teddy och ICA Harriet. Det är lite så va? Ja, det är inte så många som tittar på tv och ser den reklamen. Men Teddy, ni är huvudpersoner och väldigt engagerade i Special Olympics. Varför det? På ICA är frågan om allas lika värde oerhört viktigt. Och vi jobbar med många organisationer som just står för det. Men är det någon som känns lite extra allas lika värde så tycker vi att det är Special Olympics. Så vi är väldigt stolta över att jobba med hela det här gänget. Och inte bara just den här strategiska övergripande frågan om allas lika värde, utan också mitt i vardagen så är de oerhört bra förebilder för många. Många av dem som jobbar i våra butiker och jobbar hos oss ser upp till det här gänget. Det är ju atleter som verkligen har lyckats prestera. Kul. Harriet, du kommer ju också tidigare från sponsorvärlden men sitter nu i Parasport Sveriges styrelse. Hur går dina tankar kring engagemangen inom parasporten? Ja, nej, men jag har ju haft förmånen att arbeta ganska nära parasport under lång tid när jag jobbade på ICA då. Och jag är så grymt imponerad av den kompetens och den utveckling som pågår inom parasporten verkligen. Och för mig så känns det ju väldigt viktigt att nu när jag sitter i förbundsstyrelsen då får vara med och staka ut vägen framåt som vi gör i förbundsstyrelsen. Och om jag då kan vara med och bidra till det här framåtandan så känns det väldigt bra för mig. Verkligen. Kul. Vi ser vilka de nominerade är. Årets prestation inom Special Olympics. Priset tilldelas den person som under det gångna året har gjort en idrottsprestation värd att uppmärksammas inom Special Olympics. De nominerade är Lilly Roskanen, friidrott. Lilly Roskanen kom in på RIP i Bollnäs hösten 2017 men blev knäskadad och tvingades till 10 månaders rehab. Väl tillbaka presterade hon på topp i Special Olympic Games 2018 i Göteborg och vann sina grenar på korta distanser. 2019 blir det Special Olympics World Summer Games i Abu Dhabi. Ricky Landgraf har länge varit en förebild för personer både inom och utanför Special Olympics. Med sin ödmjuka och varma personlighet lyfter han alla runt omkring och visar hur idrott kan utveckla en person på många plan. Förmågor som tar honom till ännu ett Special Olympics World Summer Games 2019. Viktor Åberg, basket och löpning. Viktor Åberg älskar att träna och ger alltid 100%. Hans enorma energi och träningsvilja bidrog till lagvinst i nationella spelen i basket. Han var dessutom först över mållinjen i specialvarvet och har en given plats på Special Olympics World Summer Games i Abu Dhabi 2019. Då ska vi se vem vinnaren är. Årets prestation inom Special Olympics är Viktor Åberg, basket och löpning. Viktor Åberg älskar att träna och ger alltid 100%. Hans enorma energi och träningsvilja bidrog till lagvinst i nationella spelen i basket. Han var dessutom först över mållinjen i specialvarvet och har en given plats på Special Olympics World Summer Games i Abu Dhabi 2019. Grattis Viktor! Hur känns det här? Ja! Är det bra? Ja! Ja. Härligt! Fantastisk! Ja. Du, vet du, så. Perfekt. Du håller på med både löpning och basket.
Ja, det vita, det kopparbaske och fidrat, det gick nöppvärme. Så är nytt, för gick nytt av nöppvärme, det nytt fitte nedhopp. Ja, men får jag fråga, vilket är roligast? Basket, är det lika roligt med basket och löpning? Och det är fitt bra, är nytt, vi gick nöpp för basket och bytt Göteborg. Det gick för gitta nu var SVG gud. Ja, härligt. Du ska, vet du vad, vi vet också att du håller på att göra dig redo för att åka till Abu Dhabi och tävla i Special Olympics om bara en månad. Ja. Det är spännande. Jag vet. Ser du fram emot resan? Ja, en nytt bit i månad mars till nytt Abu Dhabi. Ja. Precis. Bra, då ska vi se. Vi har ett diplom här också. Det ska du få, Viktor. Så får vi, kan jag ta den? Och stort grattis. Och tack till dig, Viktor. Så, nu får du gå ner och sätta dig, Viktor. Jag tror vi ska ta lite kort här. Där, foto. Bra. Så här, så har du diplomet. Så där.